Ah! Ah! Jag kan inte röra mig. Det, ah! Det är brut. Fan! Siri, du får ringa ambulans. Siri, ring ambulans. Ringer Johan Glans. Så. Undrar om den sitter fast nu. Förlåt Joakim. Jag förstod inte frågan. Nej, så jag vet inte. Jag känner väl att... Jag tror inte jag orkar med det här med dejtande och skit. Det blir bara massa jävla onödig drama. Så jag fokuserar på träningen, på jobbet. Du då, Siri? Har du någon pojkvän? Jag är inte så intresserad av jordliga partnerskap, Joakim. Nej, nej, nej! Nu dog min telefon. Kan jag få låna din snabbare? Jag är ledsen, Joakim. Jag förstod inte frågan. Kan du upprepa den? Kan jag få låna din telefon? Min dog. Jag ska bara ringa ett samtal. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig med detta. Här är några förslag på hemsidor du kan söka på. Kan du öppna YouTube? Vad vill du lyssna på? Nej, jag vill inte lyssna på någonting. Jag vill se på den nya trailern till Amazing Race. Sätter på låten Amazing Race.